Här finns nu Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare, i Sverigedemokraterna. och Märta Stenevi, språkrör, Miljöpartiet. Välkomna! båda två. Tack, så mycket. Tack så mycket. Allra först, hur reagerar du på att det tycks bli sagoläsning med dragshowartister i Trelleborg? Eh, något som er tillträdande ordförande var emot. Jag tycker nog ändå att man har landat lokalt i de här kommunerna i väl avvägda slutsatser. Självklart så ska kulturen och konsten vara fri, men det innebär ju inte att man med skattemedel och med en offentlig arena ska kunna få göra vad som helst. Utan här så finns det en lämplighetsaspekt, i det och tycker jag tycker att man har landat rätt. i den. Men bara rent principiellt, du säger att man får lägga sig i evenemang om de är skattefinansierade. Är det så man ska tolka det? Man ska det? inte blanda korten. Utan delvis så handlar det, om att det finns ett politiskt ansvar för vad som skattebetalarnas pengar går till och att det måste finnas ett rimligt ansvarsutkrävande även i de delarna, ställt mot andra prioriteringar. som finns. Däremot så ska ju ingen vara hindrad att kunna utöva kultur eller skapa konst eller på politiskt sätt begränsa den i någon del. Men det är ju vitt skilt ifrån att just att kunna få betalt med skattebetalarnas pengar. för det. Mm, vi återkommer till det. där, Men först vill jag fråga om din reaktion. Att det nu tycks bli av, att man har ändrat sig. Ja, men jag kan väl konstatera att jag tycker att det är bra att man river upp det här försöket till att fatta ett politiskt beslut om innehållet. Men den här frågan borde ju aldrig ha kommit upp. Man ska inte som politiker vara inne och försöka styra direkt mot tjänstemännen i verksamheterna som, som pågår. Det är inte så modellen ser ut. Och det är väl problematiskt att, gå, att börja omtolka armlängds avstånd till att det på något sätt inte skulle omfatta skattefinansierat kulturutbud, till exempel. För att då innebär det ju att det som står i tidavtalet det får ju plötsligt en helt annan innebörd ifall Sverigedemokraterna ska omdefiniera längs avstånd och istället, som man har gjort nu till exempel i Trelleborg försöker skicka fram maktfullkomliga politiker som går in och direkt mot förvaltningen pekar på vad som ska finnas i det. Menar du att man det man försöker detalj. Försöker man omdefiniera principen? Ja, det här är ju en förskjutning som vi har sett inom många områden där man förflyttar debatter, man förflyttar definitionerna. Nästa fråga blir ju vad som också är skattefinansierat som man vill in och peta i. Är det till exempel vetenskapen, Är det den skattefinansierade forskningen man ska in och peta i? Är det public service? Ser vad vill man mer in och ge direktiv? Ja, så. så får man ju vara tydlig med vad det här handlar om. Det här är vuxna män utklädda till kvinnor som har namn som Fröken Skamlös, Vinhora som ska prata om normer och sexuellt inslag för barn som är 2–7 år. Jag tycker att det är uppenbart att man kan borde kunna inse det olämpliga det, men menar du Märta på fullaste allvar att barn på 2-3 år är en lämplig målgrupp med vuxna män utklädda till kvinnor som kallar sig för wienerhora? Menar du på fullaste allvar att det är en lämplig utgångspunkt för vad skattepengarna ska gå till och att man upplåter Vad säger alltså, jag tycker att Det här är oerhört grovt och inte oväntat. Men det här är precis det vi ser i många auktoritära regimer och hos många auktoritära ledare när man börjar misstänkliggöra när man börjar ständigt attackera hbtqi-personer. Den här retoriken som vi hör från Mattias Bäckström Johansson den hade ju kunnat komma direkt ifrån Vladimir Putins mun. Och Det var ju precis den här typen av retorik och den här typen av misstänkliggörande om antydaren... jag, får jag, bara, men jag får Den här antydan om att det skulle finnas en sexualisering för att utklädda prinsessor ut sagor för barn det är precis det som har lett fram till anti-gay-propagandalagarna i Ryssland och som nu innebär att man inte kan leva öppet som homosexuell där. Bara för att jag för... så att jag förstår dig. Mm. Du tycker inte att politiker ska om de tycker att någonting är olämpligt, som man gör på ett bibliotek till exempel, ska man inte uttala sig om det? Politiker sätter ramar. Politiker sätter ramar för vilka medel som ska gå till vissa verksamheter. Sen har vi anställda personer som också ska sköta den verksamheten. Politiker ska inte in och gå direkt till en förvaltning och peka på, på vad som ska tas bort. Det, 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 det är högst olämpligt när det handlar om små barn att utsättas för normalisering nästan av ordet hora. Att det ska läggas in i den kontexten där man pratar med sexuella inslag till barn som rimligtvis borde mm. kunna få... Mm. Som, som rimligt, jag tycker barn borde kunna få vara barn, att man låter dem vara barn. Det är högst lämpligt att prata om såna saker senare och framförallt med det åldersspannet, när det handlar om barn som är mellan två år till sju år som den huvudsakliga renan och målgruppen för den här typen av innehåll. Det det är namn som man kallar sig för som det ändå knyter an till det som det handlar om. Och där tycker jag ändå att då bör man fråga sig är det här lämpligt. Är det det här skattepengar ska gå till? Är det den här som offentligheten ska upplåta en arena för? Och nej, jag tycker, och SD tycker inte mm. att det är lämpligt. Fast nu står... Mattias, här och säger att det har funnits sexuella inslag. Att det här skulle ha varit sexualiserat, vilket du rent på, fullständigt på. Och Det här är ju precis den förskjutningen. Det ska misstänkliggöras därför att det är drag queens och så går man på hbtq på samma sätt som man försöker stoppa Lucia-tåg därför att den icke binära person var lucia. Och Den här retoriken kommer direkt ifrån Ryssland den kommer direkt ifrån auktoritära regimer. Och den leder det... käpprätt ner mot... jag får om jag Får, får jag avsluta? meningen? Äh. Det vi vet väldigt väl från hela världen är att den retorik ni för just nu mot hbtqi det leder till hat, det leder till våld, det leder till hatstormar, dödshot som både bibliotekarier och rektorer har mötts av. Jag hör aldrig några avståndstaganden och jag skulle väldigt gärna vilja höra om du kan ta avstånd från det hat och de dödshot som ni... Själv... Hon är Själv... har Själv... nu, nu är det Mathias tur. Hat och hot, helt oacceptabelt och ska inte finnas i ett öppet, fritt, demokratiskt samhälle. Ingen ska vara förhindrad om man håller på med konst eller konstnärlig kultur. Den ska vara fri. Men det är ju inte samma sak som att kunna få en arena att kunna utöva den på eller att kunna få ta del av skattepengar. Och Här så handlar det om barn som utsätts för ett innehåll i ett format som är direkt olämpligt, och där och vilket, det heller, jag det jag heller inte ska vara skattemedel. Mattias Bäckström Johansson, din kollega Björn Söder skrev igår på Twitter angående de senaste dagarnas diskussion att kulturstriden är ett faktum. Det är dags att höger nu gör upp med den förhärskande vänsterkulturen. Eh, håller med honom att den här diskussionen är ett inslag i ett kulturkrig? Jag tror att just värdefrågorna kommer och kommer att vara viktiga och där det givetvis kanske engagerar mer känslomässigt än andra saker, politiska områden. Och det är ju framförallt när det blir den här typen av extrema varianter som inte då på, på något sätt Finns någon nån lämplighetsdebatt kring? Är det här en lämplig målgrupp? Att kunna prata med den typen av innehåll? Men ingen är ju förhindrad att göra det. Frågan är huruvida ska skattemedel eller att man upplåter offentliga rena för det här. man ha den diskussionen också. Till en... Politiker ska inte vara inne och peta i enskilda verksamheters eh, utförande. Men det är den här diskussionen verkligen lett till det är det hat och det våld som vi ser ökar när man driver den retorik. Precis. När ni adopterar Putins retorik, så får vi det här våldet. Men framförallt så är inte problemet i Sverige idag att barn lyssnar på sagor lästa av drag queens. Problemet idag är de Otroligt stora mängder barn som far så illa när de försöker komma ut och möts av ett samhälle som talar om att de inte duger som de är och att de inte kan vara sig själva. Och dessutom möts av både hat och hot från vuxna på nätet och i den fysiska världen. Det är det stora problemet, inte att de möter prinsessor som läser sagor. På biblioteket. Och eh, Kort slutreplik. Ja, nej, men alltså... Och Det har man ju alla rätt att göra. Varför ska man med skattemedel finansiera det här, och där det är karaktärer som har artistnamn som Vinhora? Är det lämpligt att man ger sponsor en typ av verksamhet? Och det tycker uppenbarligen Märta Stenevi och Miljöpartiet. Där så får vi sätta punkt. Diskussionen om armlängdsavstånd. avstånd. Tack så mycket, båda två, för att ni kom hit ikväll. Tack.